jag vet inte om ni har tänkt på det, men när man har satt på sig då en fin outfit och så kommer man till strumporna och så har man bara såna här lite tjockare och jag tycker inte riktigt det är snyggt. Så när jag hittade de här, så då följer jag Pladask, för jag tycker de är jättesöta. Och de är ju som lite kortare, passar jättebra ihop med leggings. Medan såna här rejäla strumpor, om man vill ha dem att de sitter riktigt bra, då ska man ju egentligen dra dem så här. Och inte vet jag om jag vill ha dem knöligt. Och lägger man dem sen under så här, så blir det ju gärna en kant på leggingsarna. Så i min värld så tycker jag att det här är jätte tjusigt. Och matchar min outfit och snyggt även om man har liksom några inre skor, några ballerinas eller någonting sånt. De är, här är jätteslitstarka, känns lite nylonigt så här uppå. Och jag har försökt med både nyckel och naglar och de går inte sönder, så de är slitstarka. Underifrån så är det som en vanlig socka. Så är lite mjuka som en vanlig socka brukar vara. Och sen de här dekorativa blommorna. Och sen har de en liten förstärkning här uppe också. Med gummiband. De här har vi tagit in i flera olika färger och blommor. Så håll utkik på webbshoppen.